Ja, kära vänner, jag blev informerad om att jag inte skulle tala idag. Å andra sidan har jag ju levt ett långt liv i offentligheten och har nog en och annan gång gått upp i en talarstol utan att vara helt förberedd. Så att det är väl likadant idag. Å andra sidan, när man firar staten Israel och dess 75-årsjubileum så kanske det inte behövs så mycket förberedelser. Därför att hjärtat är fullt, men också den intellektuella process som präglar en relation till ett av de länder som vi som sitter här inne har haft en mycket nära relation till. Jag växte upp i Sverige där Israel var inte bara någonting som vi pratade om i söndagsskolan, för det gjorde vi, utan det fanns också närvarande i den politiska debatten. Och i min socialdemokrati, som jag formades av, så var Israel och de stora politikerna som fanns när staten bildades inte sällan kopplat till en också socialdemokratisk vision. I min generation så var det så att drömmen bestod nog i att vi skulle få resa iväg någon sommar och arbeta på en kibbutz. Det där försökte jag flera gånger, men jag kom aldrig iväg, och det är liksom en av de stora sorgerna i mitt liv. Sen är det ju så att när jag tog initiativet till att uppmärksamma, förbereda nya generationer på vad förintelsen stod för, så var det i en tid då allt fler började på att vara djupt oroade över vad vi såg. Man kan lugnt säga att den oron kan vi också se idag. Antisemitismen, när den sticker fram sitt fula tryne, det är någonting som tycks finnas där och ständigt måste bemötas och bekämpas. Det är inte nödvändigtvis så att vi kommer att se nya stora folkmord framöver begås mot judar. Det kan begås mot andra. Men kampanjerna som riktas mot folk och folkslag kommer att vara av likartad karaktär, men aldrig kunna jämföras med det som hände i judarna och i förintelsen. Den har sin egen dimension och kan inte relativiseras. Men krafterna bakom, de finns kvar och de kommer att upprepa sig om det inte är så att vi som är anständiga demokratiska medborgare säger att nu räcker det. Vi vill inte ha det så här. Det här är inte det samhälle som mina barn och barnbarn ska leva i. Därför, om detta må ni berätta. Och de må berätta för sina barn. Och de för sina barn. Den texten känner vi igen ifrån en helig skrift. Så är det. Och egentligen är hela arbetet för att minnas förintelsen ett uttryck för en demokratisk bekännelse. Vi lever i en värld som ska präglas av att vi är jämlika individer. Ingen är mer värd än någon annan, och vi ska se oss själva i vår nästa. Orkar vi inte det, ja, då har vi snart återigen en utveckling där vissa kommer att utpekas, och så kommer man att säga att det är deras fel.
Det är de som bygger internationella nätverk. Det är de som stjäl dina pengar. Det är de som berövar dina barn sin framtid. Och sen kan den gruppen vara lite olika karaktär. Men själva tendensen, själva kraften i baktalandet finns där. Det kan hända igen. Det kan hända i Europa. Det kanske är på väg att hända någon annanstans. Vi kommer att följa det som händer på ett sätt som inte våra föräldrar kunde göra när förintelsen inträffade. Vi kommer att vara medvetna om vad som pågår. Det kommer att finnas någon på plats som en telefon filmar det som inträffar och berättar för andra. Vi lever i en ny värld. Men också i den gamla världen fanns det sådana som var modiga, som såg tidigt och vågade agera. Jag hade äran att ta emot Jill Storch Award för några år sedan. Och i förrgår hade vi årets högtid. Då priset delades ut till vår vän Lev i Peshkov i Ryssland. För hans kamp för demokrati och mänskliga rättigheter. Vilken risk han löper när han tar den kampen, det är svårt att bedöma, men stor är den. På så sätt finns samma stämningar idag närvarande i Europa som fanns en gång i tiden på det 30-tal där utrotningen av den judiska befolkningen tog sin början och blev till förintelsen. Så värderingarna finns där. Det finns krafter som vill utnyttja dem. Men vi finns ju också här. Och vi har ett ansvar att se till så att det inte händer igen. Och det ansvaret kan vi inte lämna till någon annan. Ur denna hemska förintelse av nästintill ett helt folk föds staten Israel. Inte direkt som en konsekvens av förintelsen, men med väldigt stark koppling till det skeendet. Och med modiga åtgärder från israeliska politiker som agerade när de kunde agera och etablerade ett faktum, skapade staten Israel. Den har vi nu levt med, bredvid, tillsammans med, i 75 år. Jag kommer ihåg när jag talade på 50-årsjubileet i Stockholms stadshus 1998. Hur stark känslan var i rummet bland inte minst alla judiska aktivister i Sverige. Men också väldigt många svenskar som hade annan bakgrund än den i den judiska församlingen. Som hade stark känsla för staten Israel. Kanske som i mitt fall. En gång i tiden erövrat i söndagsskolan. Sen befäst i någon slags idé om en utopisk, socialistisk, praktisk verklighet i kibbutzens form. Och sen så småningom en beundran för en stat som under hela sin existens har varit hotad av en omgivning som inte har delat demokratiska värderingar. Lika fullt brukar jag säga till de som har kritiserat mig för att jag har stått upp för staten Israel. Så brukar jag säga, försök formulera din kritik. Gör det så kraftfullt som du kan. Och med hela din intellektuella kapacitet. Och jag kan lova dig att det finns någon som just nu uttrycker det mer vältaligt i Tel Aviv. Det där är viktigt att förstå. Det där handlar alltså om en stat som i praktiken under hela sin existens har varit hotad. Just därför att den har varit bildad och grundad på ett judiskt värdegrund. Staten Israel finns där. En kraftfull demokrati. Det ska bli fint att få samlas återigen till nästa 25-årsjubileum som är 100-årsjubileet. Allt för jag kanske för gamla för att gå upp i talarstolen. Men en demokratisk stat
som är vital, som satsar på framstående forskning och öppenhet, den kommer att överleva. Särskilt som den verkar i en region som utmärks många gånger av motsatsen. Mina absolut hjärtligaste gratulationer till staten Israel för 75 mycket framgångsrika år. Inte ett ögonblick döljs den gratulationen av att vi ibland också har kunnat vara kritiska mot staten Israel. Självklart ska man vara det. Det ingår i den demokratiska kulturen att vi ser på varandra och av och till också ger ett gott råd. Men en sån här dag, när det är 75 år vi firar, ja, då är det glädjen som stiger inombords och värmen. Ett hjärtligt lycka till och tack för fina 75 år.